Davidsson då, här kan det komma. Det är historiska poängen och det gör det! Johan Davidsson, historisk när han sätter 2-0. 659 poängen när han passerar Jörgen Jönsson som den poängbäste. Alla tider svensk hockey när det gäller elitserie och slutspel. Jag ska vara helt ärlig, inte funderat så mycket på det. Jag var ganska säker på att jag låg ett efter, så jag tänkte att det var tangerat då. Det är ju jättekul, men var det verkligen värt så mycket fina hyllningar som jag fick, tänkte jag först. Men sen förstår jag då att jag hade ju slått honom, så det är väldigt skönt. Är det fler runt omkring som tänker på det här än du själv? Ja, men jag tror att det blir, i och med att det blir en snackis då kanske i tidningar och tv, så blir det automatiskt att man kanske pratar om det. Men det är inget som jag själv, eller speciellt inte grabbarna heller, faktiskt snackar speciellt mycket om. Så att det är jättekul, det är jättekul att bara vara omnämnd i samma meningar som Jörgen och Linkan till exempel då. Så att det är jätteroligt, men det viktigaste var faktiskt att vi vann för första gången hemma mot Växjö. Ja, spiken i kistan blev ju en snygg backhand här också från mitt zon. Ja, jag har ju tre riktigt fina highlights-mål i år. Ett missat backhandskott och sen två i öppna kassar. Så att, nej, men den såg ut till att gå in och sen såg den ut till att gå ut. Och sen så svängde den och gick in ändå till slut, så det var väl meningen. Vad säger du annars om matchen i stort idag? Jag tycker den största skillnaden för oss jämfört med de tidigare matcherna mot Växjö, så vi fortsätter att sätta full fart framåt, men vi spelar med lite mer tålamod, lite mer marginal, och sen får vi det här viktiga 1-0-målet. Tidigare har Växjö nästan alltid tagit kommando som de kunnat spela på resultatet, och vi har blivit desperata och chansat framåt. Så att, det var lite på lika villkor idag, vi spelade lite liknande hockey som Växjö. Är det något du har velat förbättra sig till dagens match? Ja, det är väl naturligtvis då vårt powerplay. Där vill vi ju komma igång och göra mål. Men det är så himla lätt att prata om det och försöka hitta lösningar vid sidan. Men sen när man väl kommer ut där, och då blir det lätt att man spänner sig och man vill för mycket helt enkelt. Man tar kanske inte det enkla avslutet, man kanske inte tar den enkla passningen. Det blir lite passivt och lite stelt, och det får man på något sätt leva med. Det gäller bara att gnugga sig igenom det. Förr eller senare så släpper det. Viktigast är ändå 3 poäng, känns som, i det här läget. Jo, men det är det. Alltså, vi har varit inne i ett skede som har varit ganska tungt för oss, och vi har inte fått med oss några gratispoäng. Vi har verkligen fått kriga, och vi har känt att vi har varit på gång åt rätt håll. Även mot Linköping senast när vi får stryk, så känns det som att vi är på väg åt rätt håll. Men man får liksom inte belöningen. En eller två poäng, då hade man fått lite belöning. Nu fick vi inte det, och därför känns det extra viktigt då att ta 3 poäng. Till sist då, hur ska du fira det här rekordet, Johan? Nu är det ju nyårsafton imorgon, och så är det ju en stor rekordkväll för dig. Det blir dubbelt firande. Jag får fira det med den här fina. Ja, nej. Vi ska väl försöka ha lite nyårsfirande då, men jag tror inte att det blir så där himla mycket. Ledina kommer istället, Williamson, skott i mål! Ja, jag tror det var Sund som skulle lägga in en framför mål och så ta det på någon. Den kom rakt upp till mig, så det var bara att trycka dit. Hur var känslan när han gick in? Ja, det var fantastiskt skönt. Så jag är jätteglad. Fantenberg sa i livestudion att du har snackat om det här målet ett tag nu. Ja, jag har faktiskt tänkt lite på det, men så jag har varit lite stolt på ut de senaste matcherna, och jag tycker själv att jag har haft ganska bra lägen för att göra mitt första, så det var kul att det kom idag. Och efter målet har du faktiskt ganska många lägen till att göra ett till, ja, eller hur? Ja, det är faktiskt det. Det stämmer. Du var inne i ett litet stimmer då, kändes det som, eller hur känner du själv i dagens match? Ja, framförallt så är jag glad att vi tar 3 poäng hemma mot Växjö då. Det var ett tag sedan senast, och i ett derby med, så det kan inte bli mycket bättre. Vad säger du annars i stort om din egen match? Spelar du en hel del powerplay till och med? Ja, jag kom in bra från första början, tycker jag. Det har flött på bra hela tiden, och som du säger så fick jag komma in i sista perioden och spela powerplay också, så det är bara en bonus. Man sett till helheten av matchen, vad är du mest nöjd med? Att vi vann.